live i kanal 5 och på radion. Vakna med The Voice. Felix Baumgartner, vad säger ni då? Pucko. Galning. Nej. Galning säger du, pucko säger du. Ja. Ja, ni hade ändå lite koll på det. Ja. Det är inte så konstigt för vi pratade om det här i fredags. Ja, det lät helt sjukt redan då. Jag tänkte att ni skulle låtsas som att det här... Liksom, jaha, ja, nej, vem är det? Vadå? Va? Ja, berätta, ge oss. Nej, men Felix Baumgartner är ju då snubben som ska ge sig upp i den yttre atmosfären i en specialbyggd luftballong. Eller heliumballong är det rättare sagt. Som kräver extremt lite vind för att de ska komma iväg. Men med den här så ska han upp till 36 000 meter. Och därifrån göra ett fritt fall. Där han då i 5 minuter kommer att få finnas i fritt fall. Jag vet inte, när vi hoppar fallskärm från 4000 meter så är vi i fritt fall kanske ungefär 50 sekunder. Någonting, ja. Sånt. Ja. 5 minuter fritt fall. Men jag tänker vad uttråkad man blir efter ett tag. Det är så här, man skriker i början. Det händer ju inte så mycket. Du hänger där. Ja, men jag tror ändå det är häftigt. Jo, jag tror faktiskt det. Och grejen är, i och med det här då, så har han möjlighet att sätta 4 världsrekord. Högsta ballongfärden då på 36 567 meter. Sjukt högt. Högst fria fall då, från exakt samma meterhöjd såklart. Längst fria fall, 5 minuter och 35 sekunder. Och så kommer han ju bryta ljudvallen i fritt fall under själva farkosten. Utan farkost. I över 110 km i timmen. Jag känner så här... 1110 km i timmen. 1110 km i timmen. Förstår du att falla i 1110 km i timmen mot snabbt. Jorden? Ja. Hoppas fallskärmen håller. Men jag blir bara, du vet, jag känner att jag lite grann vill ha någon form av expert stående här som jag kan ställa alla de här frågorna till. Tryckskillnader i luften och när man färdas i en sån hastighet, kommer inte han svimma av och hur löser de det? Och Hiten och diten, men det var inte därför jag tog upp det här. Nej, förlåt. Exakt. Okay. Han ska göra det här hoppet idag, klockan 12:30 svensk tid. Typ modigt. Ja, ganska modigt. Det är inte alla som bara, det där gör jag också om. Nej, precis. Nej. Gröna Lund och anordna heliumballonger upp på 36 000 meters fot. Eller? Så det var därför jag ville droppa det här, för att morgonens ämne är ju att vara modig. Alltså, vad är det modigaste du har varit? Den här snubben är ju sjukt modig som vågar utsätta sig för detta. Kanske till och med lite idiotiskt. Ja. Men det är väl modig / dumdristig hör väl lite ihop, för när man gör modiga saker då riskerar man ju saker. Ja. Och de flesta säger, varför ska man riskera något? Ja, precis. Varför hoppas som du som dök från 15 meters höjd? Hade du ens kollat att det var tillräckligt djupt när du gjorde det? Ja, det hade jag gjort. Och det var idiotiskt, för att jag fick ju mig sån kyss i mina axlar så att jag hade ju ont i flera veckor efteråt. För att det som hände när jag slog i vattenytan, det var att jag orkade ju inte hålla dykställningen ihop med händerna. Det släppte ju där direkt och så slogs de bak. Ah. Så jag hade ju fruktansvärt ont efter det. Men jag fick ju vara typ coolaste snubben på stranden i alla fall den eftermiddagen.